drygt 2 år sedan så upptäckte du och andra forskare här på Lunds universitets diabetescenter en genetisk riskvariant som förklarar varför stress ökar risken för typ 2-diabetes. Ja, det här som vi upptäckte för 2 år sedan var ju egentligen den första sjukdomsmekanismen för typ 2-diabetes som har kopplats till en genvariant. Och det visade sig att 40% av typ 2-diabetikerna bär på den här riskvarianten som ger en ökad känslighet för stresshormoner på de insulinproducerande cellerna, vilket ger en försämrad frisättning av insulin. Och många lever med det här utan några som helst problem. Men om man då får en ökad påfrestning i form av till exempel viktuppgång så att man kräver mer insulin i kroppen, så kan det här då demaskeras och därmed utvecklar man typ 2-diabetes. Ni har också visat i djurförsök och i laboratoriet att det finns ett medel som helt återställer den här förlorade kapaciteten att utsöndra insulin. Och nu ska ni gå vidare och testa det här på patienter. Hur tänker ni göra då? Substansen som vi vill undersöka är en blockerare av den här receptorn som finns i för stort antal hos de som bär på riskvarianten. Och vi fick väldigt fina resultat i laboratoriet när vi använde den här substansen för att blockera receptorn med klart förbättrad insulinfrisättning. Och det ska bli väldigt spännande att se nu om den här substansen hos patienter som bär på riskvarianten kan förbättra insulinfrisättningen. Och vad kan det här leda till om det går bra? Så det här är ett nytt sätt att försöka skräddarsy behandlingen. Dels riktat då mot en specifik sjukdomsmekanism, och det här är inte den enda sjukdomsmekanismen för typ 2-diabetes, långt ifrån, men om man kan blockera mekanismen hos just den här gruppen av diabetiker som bär på riskvarianten, så hoppas vi att insulinfrisättningen och därmed blodsockerkontrollen kan förbättras. Därför så är det här en pionjärstudie för att se om sån här skräddarsydd behandling verkligen är en framkomlig väg för att få ännu bättre behandling än vad vi har idag.